Hallå där och hjärtligt välkomna tillbaka till del 10 av En idiot på resa. Ett avsnitt jag har valt att döpa till Vi gnetar på. Har väl inte fått med oss så mycket som vi kanske borde eller som jag kanske ville att vi skulle få, men vi krigar på upp i toppen i alla fall. Och vi ska väl gå på matchandet direkt. Ska vi se här. Vi avslutade med en seger på bortaplan mot Clyde 2-1. Inledde då den här sessionen med Stenhouse Muir. En 2-0 seger hemma på Fourth Bank. En match vi vinner utan att ta oss allt för mycket, kan jag väl tycka. De har 3 skott. Inget av dem på mål. Inga klara målchanser. Vi har en. De låg näst sist i tabellen när vi mötte dem. Vi hade 3 segrar på 3 matcher mot dem tidigare totalt sett. Tog en timme för oss att komma igång med målskyttet. En timme, 66 minuter. Scott Davidson på nick efter hörna. Sen gjorde Jordan Morton 2-0 och spikade så slutresultatet till detsamma. Henderson och Morton kommer in och visar vägen offensivt. 1 mål och 1 assist där. Som vi då kanske kan se här. Jordan Morton 1 mål och Blair Henderson 1 assist från bänken. När de kom in i halvtid. Vinner väl utan att den delen göra allt för mycket. Åker sen på förlust hemmaplan faktiskt mot Annan. Ett lag vi hade i 6 möten med bara 2 segrar, 3 kryss och en förlust. De låg på en 7:e plats när vi då mötte dem. Usel match av oss på de flesta punkter. Vinner skotten, jämnt i skott på mål. 2 klara målchanser för oss, hjälper ju inte. De har 2-0. Vi reducerar väldigt sent i 93 minuten genom Blair Henderson. Och ja, det är inte mycket mer att säga. Ett riktigt bottennapp. Då skulle vi ta oss an Queen's Park. Ett lag vi bör slå. Något vi dock inte gör här. Tippade topplaget Queen's Park som går jättedåligt. Tippade 3:a. Låg på 8:e plats när vi mötte dem. Vi har spelet i första. De kontrar sönder oss ordentligt faktiskt. Trots att vi tar ledningen tidigt. Vi gör ett självmål i 21:a. En hörnick som går på Scott Whiteside och in i mål. Sen kontrar de sönder oss upp till 2-1 just innan paus. Vi jobbar oss tillbaka till 2-2 i andra. Vi skapar heller inte tillräckligt mycket i andra för att vinna den här matchen. Något vi borde göra. Och kryss borta här känns lite mer som en förlust. Tyvärr. Vi studsar tillbaka mot genom usla Edinburgh City. Där vi hade, de är tippade 10, ligger 10. 6 raka segrar mot dem, 7:e kom här. Ganska komfortabelt trots att slutresultatet till slut skrivs till 3-2. Ett hattrick av Blair Henderson drar upp oss till 3-0. Försöker kontrollera det här men slarvar väldigt mycket i defensiven i slutet av den här matchen. Och de gör 2 snabba mål. Och har faktiskt bud på något mer mål på slutet och det kunde lika gärna ha blivit ett kryss. Så försvarsspelet när vi försöker försvara var inte det bästa. Men 3 poäng är 3 poäng. Följde upp det här med ytterligare en seger mot Cowdenbeath. 4:e placerade i Cowdenbeath. Riktigt stark första, tappar väl greppet något i andra. I första så har vi 2-0. De gör 2-1 just efter paus. Och gör sedan 2-2. Vi
vilket gör att vi måste trycka ordentligt framåt. Men lyckas ändå återta ledningen i 85:e genom Jordan Brown. Den här matchen skulle vi dock ha spikat igen betydligt tidigare. Men återigen, en vinst är en vinst och det är väl inget att direkt klaga på. Säsongens sämsta match kom därefter hemma på Fourth Bank Stadium. 1-5 mot Forfar som låg på en femte plats då. Ett lag vi haft tufft för. 1-2-3 totalt. De gör ju en svagare säsong än man har förväntat sig. Tippade etta, låg på en femte plats när vi mötte dem. Det är bara att glömma egentligen. De gör 1-0 efter 15. Vi kvitterar i 21, men det var också så roligt det skulle bli denna eftermiddag. 23 tar de ledningen med 2-1. Håller det till paus. Vi försöker gjuta lite mod i andra. Det går ju åt helvete. De gör tre ytterligare mål. Fyra mål av Matthew Aitken. Och det är väl bara att glömma och gå vidare, I guess. Men efter en sån där tuff match mentalt så åker vi på ytterligare en näsknäpp mot Elgin. Ser i ett lag vi ska vinna, såklart. Eller ett lag vi ska vinna, en match vi ska vinna. Ännu en gång en usel insats, en inställningsfråga kan jag tycka, för att det här laget ska vi bara vinna mot. Det känns som vi börjar att tappa den här säsongen lite grann. Eller att vi börjar choka när det väl börjar gälla. Inget bra att komma med och jag har inga ursäkter för den här förlusten. Dock har vi väl alltid haft lite halvsvårt mot Elgin City. Men det är ju ingenting som bör vägas in i beräkningarna. Jag tycker. Vi mötte sen Montrose. Laget som imponerar mest i ligan kanske. Tippade på 9:e plats. Låg då på en 4:e. Vi gör en bra bortamatch tycker jag. Har 14 skott mot deras 5. 8. 1 på mål. 2-0 klara chanser. Borde ha vunnit den här matchen faktiskt. 8-1 i skott på mål. Som sagt. Kan ju tycka att vi börjar mål i alla fall. Och att vi inte tar en trea här får ju ses som en enorm besvikelse sett till spelet. Vi missar också en straff i 22 minuten. Försöker justera lite. Olan Raveju och Morton ut efter att inte fått ut så mycket av sitt spel. In kommer då Rabin Omar och Peter McGill. Håller inte ut jättemycket de heller tyvärr. Men som tur var kunde vi avsluta den här delen av säsongen med en seger mot Clyde. Clyde som låg på en första plats. Vilket var riktigt skönt att få en seger. Det var riktigt skönt att få en seger mot just dem, ska jag säga. Det är viktigt där i toppen, såklart. Riktigt bra match. Viktigt, riktigt viktigt straffmål. På stopptid, 3 minuter in i övertiden i första halvlek genom Sean Dixon. Drummond ökar sen på i 69:e minuten till 2-0. Kan sen backa hem, gör det betydligt bättre den här gången än mot Cowdenbeath. Har ju varit väldigt väldigt spritt mot Clyde. I 3 vinster, 4 vinster nu då och 4 förluster. Har spelat bra mot dem i år faktiskt. Tror jag har en. Ja, vi kan ju ta en titt på det här. Har vi någon mer match mot Clyde? Det har vi inte, nej. Nej. Jag tror vi har 3 segrar eller någonting mot dem i år. Och vi spelar bra i den här matchen. De har 2 klara målchanser, gör inte mål på dem. Vi har 1, sätter den. Deras målvakt gör ingen jättematch kan man inte säga. Medan vi spelar riktigt bra fotboll från och till i den här matchen. Russ Drummond som sagt kommer in i 66:e minuten. Kör mål i 69:e.
Sen tar vi in Rabin Omar och Peter Mitchell på slutet. Och oerhört skönt för framtiden att ha den här matchen som sista match då. Att vi får den här viktiga segern. Ska vi då ta en titt på hur det ser ut i ligan. Ni ser, ursäkta mig. Som ni ser högst upp så toppar vi den samma. 2 poäng före Clyde. Sen ett litet hopp på 4 poäng ner till 4 för Athletic. Just jag gör ett hopp på 4 ner till Montrose. Så vi har alltså 10 poäng, ja 12 poäng ner till Elgin på 5:e. Så att playoff ska ju vara säkrat i princip tycker jag. Edinburgh och Stenhouse Muir är hopplöst sist där nere. Eller sist och näst sist. Och kommer få kampera om den där sista platsen helt enkelt. Medan det är ganska öppet race. Ja, Elgin, Cowdenbeath, Annan är också med i den där playoff-striden i alla fall. Om den sista platsen med Montrose. Kan vi se på mål Jay McInally, Cowdenbeath faktiskt. 6:e plats ligger de på och han har gjort 17 mål. Så det är ju det är starkt. Craig Gunn 16 mål för Elgin som ligger på en 5:e plats. Och Lewis Small 3 mål för Montrose. Så ingen av de topp 3 lagen har någon topp 3 i skytteliga. Cowdenbeath Joseph Bull ligger 1:a i snittbetygsligan. Där har vi Scott Davidson på en delad andra plats tillsammans med Ewan McNeil i Clyde. Assist, där har vi Moses Olam-Raveu delad ledning med Joseph Bull i Cowdenbeath. Matchen spelade flest gånger, där har vi topp 3-listan alla på 5. Det är Ewan McNeil, Craig Gunn och Jamie Bain. Flest nollor har Ryan Booth i Clyde, 14 stycken. Därefter Sean Hunter för oss på 11. Sen Grant Adam på 10 för Forfer. Flest gula där har Sean Dixon steppat upp till en 3:e plats med sina 11. Och ja, jag vill det om ligatabellen. Har vi haft några andra matcher att redovisa? Kan väl ta ta en titt på cupspelet överlag. Och du ligacupen i gruppspel, där har vi gått igenom långt tidigare. Där har vi också gått igenom skotska cupen, så slog vi Edinburgh University ganska enkelt 3-1. Inte mycket att snacka om där. Sen åkte vi ut mot Erdronians som då ligger i League One. 4 ligger de där. Och ja, hade ingenting att hämta här egentligen. Kanske vi har gått igenom tidigare, jag vet inte. Det har vi nog gjort. I så fall så har jag inte mycket mer att komma med gällande det. Tar vi en titt på mål så är det Blair Henderson på 16. Snittar nästan ett mål varannan match. Sen är det Jordan Morton från kant. Sean Dixon från centralt mittfält. Och Olan Rojevo från kant. Sen har vi Graham Donaldson, den unge talangen som har fått några matcher här. 6 ligamatcher från start. 4 inhopp, 3 mål för den 17-årige strikern. Nu har vi Whiteside faktiskt. Ja, Jordan Brown har vi också där från centralt mittfält. Scott Whiteside, Scott Davidson. Båda gjort ett par nickmål på hörnor och sånt där. Mittbackarna. Båda har spelat 37 matcher den här säsongen. Och ser vi matchen spelare flest gånger så är det ju Scott Whiteside med sina 5. 28 ligamatcher, 2 mål. Matchen spelare 4 gånger, 7,12 i snittbetyg. Och ser vi då på hans par hästar bak, Scott Davidson. Så har han spelat 28 matcher från start, 2 mål, matchen spelade 3 gånger och 7-25. Och bäst snitt lär ju någon av dem ha, japp, Scott Davidson. När Jordan Brown som har steppat upp ordentligt sen han blev ordinarie och
och svårpetad nu. 19 starter, ett inhopp, 3 mål, 5 assist. Martin spelar en gång 7,20 i snittbetyg. Sean Dixon har också varit riktigt bra. 22 starter, ett inhopp, 5 mål, 3 assist. 11 gula. 7,09 i snittbetyg. Sammy Stewart, 23 starter. 7,01 i betyg, inga mål, 3 assist. Så våra central mittfält är väl, det är ju våran starkaste del av laget, helt klart. Så är det. Ska vi ta en titt på styrelsesidan så lägger vi just nu 46 000 per vecka på löner. Har då 7 000 att gå på där. Har ett saldo på 162 000. Har backat 1 miljon ungefär den här säsongen. Men säsongen är ju snart slut så att det ska väl gå plus minus noll ungefär. Eller plus minus noll. Saldot ska väl inte gå ner på rött i alla fall. Ja. Tar vi en titt på tävlingar så ser vi nå uppflyttningskval. Då har vi i princip säkrat så där är vi lugna. Nå fjärde omgången i skotska cupen nådde vi inte riktigt upp till. Tyvärr vara konkurrenskraftiga. Ja, det vill. Nå andra omgången i Training Cup. Vi nådde tredje så det var inga problem med förtroendet där. Ser vi på vårat U20 så ligger de sexa i grupp 3. Steppa upp en placering sen senast. Har ingen spelare med där väl? Nej, det har vi inte. Och ser vi på övriga ligor i Skottland kan vi ju... Oj, vi kanske ska gå in på våran trupp då. Gå in på League 2 och så kollar vi på League 1. Där vi kan se att St. Mirren går som tåget, leder ligan väldigt... väldigt stort. De leder med 12 poäng. Det är väl väldigt stort. Sen är det Green och Morton, Alou Athletic och Erdronien som vi åkte ut mot i cupen. Berwick Rangers ser ut att göra en blixtvisit på väg raka spåret ner i League 2 igen. Arbroath går något bättre. Också nykomlingar då. Spelar med oss i fjol. Ligger just ovanför kval men har 6 poängs marginal ner till Albion Rovers på 9:e plats. Går vi upp till Championship så kan vi se att Hibernian kommer att gå upp i år. Har en ledning på 15 poäng efter 28 matcher, 20 segrar, 5 oavgjorda. 3 förluster, 35 plus. Och de ser ju riktigt bra ut såklart. Och i Premiership så har Celtic ryckt upp sig ordentligt. Senast så låg de ganska långt ner faktiskt. Och har återtagit den där första platsen. Har väl egentligen bara vunnit de senaste månaderna. Och som ni ser 11 oavgjorda på 30 matcher har de. Så att det är ju... Men fortsätter de vinna matcher kommer de ju bli mästare igen såklart. Och ja, det är väl ingenting som tyder på någonting annat. Det var väl lite det här man väntar på att de skulle vakna till liv och börja vinna sina matcher, vilket de också har gjort. Har Rangers just bakom sig en poäng bakom. Rangers som har förlorat alldeles för mycket matcher, 16 segrar. Det är bra. 4 oavgjorda och 10 förluster. Det är lika bra. Aberdeen ligger därefter 6 poäng bakom. Samma poäng som Hearts. Sen är det Getingbo där med Dundee, St. Johnston, Falkirk och Inverness. Nej, inte Inverness. Inverness har ett eget litet Getingbo där tillsammans med Hamilton, Kilmarnock, Dundee och Patrick Kessel om nedflyttningen. Så att den är väl egentligen ja, uppdelad, jag vet inte vad jag ska säga, uppdelad i 2, 3. 3 kan jag väl säga, kanske.
Ja, inte så mycket mer att gå in på här. Alltså, i topp av skytteligan så är det Patrick Tissels, Chris Dolan, Lion Boys i Hearts och John Baird i Falkirk. Inga Celtic-spelare alltså. Vi ser att Scott Bain har gjort en bra säsong för Celtic i mål i alla fall. Och Graham Chinney, 9 utmärkelser för matchens spelare. Vänsterbacken. Värvald från Aberdeen faktiskt. Så att ja, det ska bli intressant att följa framgången. Eller fram, ja, det kommer antagligen bli framgången för Celtic. Eller hur det går för Celtic. Men mest intressant ska det bli att se hur det går för oss. Kan ta en titt på vad som vi har, vad som kommer härnäst. Vi har så mycket som 8 matcher kvar i serien. Har då Stenhouse Muir, Annan Athletic, Edinburgh City på rad, 3 bottlag där det helst och allt ska vara 9 poäng. 7 poäng i alla fall, minst vill vi ha där. Cowdenbeath behöver vi ha en bra chans mot. Elgin kommer vi garantera att få stryk mot eftersom det får vi alltid. Forfar också. Sen kommer det antagligen bli Montrose. Där kommer det bli jämnt. Kryss kanske. Så skulle jag tippa. Kan vi tippa 7? Vi kan tippa 10. 11 poäng på de här matcherna kan jag väl tippa. Och där bör ju räcka för att vinna ligan, hoppas jag. Att ta en direkt plats, slippa kvala. Men där får vi se i nästa klipp helt enkelt. Hur de sista matcherna den här säsongen artar sig. Till dess, ha det bra. Trevlig helg. God natt. Hej då.